Hej och välkomna tillbaka till State of Decay med mig, Awesome Corgi. Jag ska ta starta klockan här på en gång, när jag för en gång skulle komma ihåg det. Vi är på väg tillbaks till Ranger Station. För vi har sökt igenom alla, stugorna. Nu ska man kunna smyga upp på Kill a Zombie Instantly. Jävlar! Ja. Det var ju ett sätt. Shit, ja, han dog den där. Det kan man ju lugnt säga. Det var coolt. Och det är ju fler saker där borta. Ja, så jag har ju gjort det uppdraget som var på gång, om man säger. Så att vi kliver väl upp hit då. Ser vad som händer. Undrar om man kan laga vapnen då? Det skulle ju vara ganska intressant att veta faktiskt. Kan jag hjälpa den här snubben på något sätt? Never mind. Jag vill ju liksom att han ska kunna bli frisk. Kanske. Lite mycket dörrar här tycker jag. Kan man inte barrikadera här? Jajamän. Åh, vad snyggt. Inte riktigt tänkt på det med fönsterbräck tydligen. Och här var det barrikaderat redan fast från utsidan. Ed Jones. Hör du, vem är du? Insufficient influence. Hur får jag mer influence då? Jag har ju gjort ett uppdrag åt er. Är ni inte nöjda nu? Du springer. Ta det lugnt för bövelen. Titta här. Vi kan barrikadera fönstret lite åt dig så blir du mindre rädd. Så. Och här också. Åh, det är som att jag aldrig har gjort annat. Flytta på dig. Ja, vad ska jag göra nu då? Här, nej, det var för att han kom och gick. Bara för att så ska jag barrikadera några fler fönster här så att de känner sig trygga. Och jag har gjort något vettigt i alla fall. Och ingen liten hammare han har. Kan han inte ha den som vapen, du gör? Den är ju ganska brutal. Ja, slå henne i huvudet, det hjälper dem. Så. Kan jag barrikadera den här dörren? Nej, det gick inte. Jag tänkte man behöver bara ha en in- och utgång kanske. Jag skulle vilja ge lite grejer till han. Jag ska se. Small backpack. Okej, ska man ha olika storlek på dem. Oj, oj, oj. Jag är lite hostig fortfarande, Kylian. Vi ska se. Där kan jag ju lägga in. Och yxan vill jag ha kvar en gren. Ja. Ja, kan vi väl ha kvar. Lägger in lite sånt där också. Kan inte någon ta därifrån då och så ge till han här? Tycker jag. Ah, ja. Bara springer över han när han är skadad. Det är ju schysst. Nej men, kom då Ed, så går vi ut och söker av området lite mer. Tycker jag. Stänga efter mig efter. What's the good word? What's the good word? Ja. Det är ju i alla fall inte att det är zombies överallt. Hold to sprint, jo. Men jag vet inte riktigt om jag vill det. Står du med ryggen mot? Nej, var så långt bort.
Det var lite roligt att det var smyga sig upp och krossa ihjäl dem helt enkelt. Oj, det var en hel del. Vi gömmer oss i busken här, ska vi se. Skulle gå och gömma sig i busken, för man blir helt osynlig. Okej, okay, you're hidden, remaining cover to avoid detection. Det är 3, det borde ju inte vara något problem. Jag har ju en ganska brutal lykta. Ja, det kan man undra. I don't know, man. Whole situation is pretty messed up. You think? What's next? Razor wire, guard towers? That's not a bad idea, actually. Nej, det tycker inte jag heller. Community, use a D-pad to select the facility slot. Press A to get more information. I'm not in charge here. Jag måste, okej, okay. Ja, det var ju lite information i alla fall. Jag behöver alltså bygga ett infirmary, alltså en liten sjukstuga, för att han ska kunna bli helad, den där nisselassen som ligger där inne. Nähä, jag smög ju så fint, hur fan kunde du se mig? Det verkar inte vara några grejer direkt. Jag tror att vi kommer göra så här, att vi tar de här som är på utsidan först för att vara säkra på att de inte kommer in. Jag ser en dörr där, men det vore ju inte dumt att veta att det är lugnt på utsidan i fall. Wow! Hallå, du kan inte spåna 3 decimeter från mig. Det uppskattar jag inte. Ja. Brutal force. Sparka hur då? Nä. En hatchet. Vilka gulliga sparkar han gjorde. Det är ingen här alldeles nu. Jag får mig. Jo, jag har min 2x4 med mig. Sådär. Jag har bracket. Inte handtag tänkte jag säga, men det är det ju inte. Och det här var ju inte tuggläskigt. Åh, oh, så hade de röda ögon också. Nu höll jag på att bajsa på mig. Vad fan lever den där? Tydligen. Tack för hjälpen. Jag vill gå in här. Eller, ja, eller, nej. A, då hoppar man. B, smög man. Nej, okej. Kommer alltså inte in där helt enkelt. Nej, här fanns det tydligen ingenting då. Dåligt om man inte kan gå in här. Själva dasserierna. Jag vet inte precis vad det skulle vara för knapp, om jag ska vara helt ärlig. Det finns ju några på en Xbox-dosa i och för sig. Jaha, där åt man painkillers i alla fall. Det var ju bra att veta. No spitting or cursing allowed. Det går inte att gå in och säga jävlar vad skitnödig jag är. Då åker man ut på öronen. Får man bajsa i skogen. Tjena, vill du dö? Jo, fast det är fler. Jag hör fortfarande ljud. Jo. Här står det någon och gråter i ett hörn. Golfsvingen. Här kunde man leta igenom någonting. Kan vi se vad som finns. Ja, tror jag.
ganska lugnt. Vi gör sådär. En rostig machete. Det är bra att ha. Jag stänger dörren här så. Sluta slå i dörrarna, människa. Du för ju väsen så fruktansvärt. Det finns ju någonstans mer jag kan leta, men var? Jag kan ju inte öppna de här dörrarna. Det är ju helt uppenbart. Jaha. Ja. Ska vi se då. Ska vi gå då? Det är ju inte färdig genom så. Kan jag leta här i kanske för sig? Nej. En container borde ju finnas grejer tycker jag. Tog jag macheten direkt alltså? Ja, jag tryckte nog på fel fast rätt knapp. Det kan stämma. Är det någonting här bak? Det här är en dörr till. Här finns det grejer saker tror jag. Här ska vi se. Ja, nu har vi dödat allting så söker vi lite snabbt här. Painkillers, det är alltid bra att ha. Här letar vi också lite snabbare, får vi se. Och mer painkillers. Så, public restroom, nothing left. Jag tycker det här var ett riktigt guldspel alltså. Jag är väldigt imponerad. Investigate source the gunshots. Inte riktigt än. Jag vill gå till den här stugan här borta först. Vart var den då? Nej. Är den här någonstans? Man kanske måste gå runt det här berget eller något. Ja. Vi går rakt söderut istället. Då tar vi väl och kollar vad för skott vi hörde. Ja, och det här tar på den blå där. När man springer. Oj, här har de krockat. I en husbil måste det ju finnas grejer man gör, tycker jag. Nej. Det tycker jag är lite jobbigt i en del spel. Eller en del av alla spel som det är så i. Som här. Lägg ett paket tuggummi där inne eller någonting och gör dörren öppningsbar för guds skull. Det blir bara dumt annars. Flugor. Tältet när vi ändå går förbi. Det är mycket möjligt att han lever. Eller ja. Beror på hur man ser det. Bra det. Alla filtar och grejer skulle ju vara ypperligt att ta med sig tillbaka. Ryggsäcken där skulle jag vilja leta igenom. Någonting ska jag kunna leta i här, men jag vet ju inte riktigt vad. Ja, men här. Det ser ut som sakerna jag faktiskt kan göra någonting med gläns lite grann. Men jag är inte helt säker. Och mat och painkillers. Söderut skulle vi, ska vi se. Går vi åt rätt håll nu? Jo. Där är det någon... Oj. Åh, iskallt. Han gjorde parkourrullning där och klarade sig. Jesus,
Oh shit. Det där är vad jag skulle vilja kalla för en shitload med zombies. Det var ganska hjälpsamt det här att knuffa iväg dem bara. En kvar. Jag tar den. Nej, åh. Det är helt slut alltså. Oh, yeah, please. I'm Peachy. Sorry I asked. So, is it this bad everywhere? Yep. Man, I hope not. We got some survivors back at the ranger station that seem to know what's going on. But we didn't have time for orientation. Well then, let's get the hell back there. You want to take point, or should I? Jag går ju gärna först alltså. Men här var det ju som ingen mer. Nu ska jag bara testa det där. Ah, okej. Okay. Snack, painkillers. Jag kan byta där. Mm. Snack då. Where'd you come from anyways? Me and a couple guys from the unit came out there to do some deer hunting. You in the army? You don't miss much, do you? Anyway, we're on our way back when these psychos rushed us out of goddamn nowhere. What happened? Jag lyssnar intensivt på vad de säger. Ja, you can now switch off between Maya and Marcus. Hur då? To switch, talk to Maya before starting a new mission. What's the word? Why don't you take over for a while, okay? Come with me and watch my back. Insufficient influence, aha. Ja, skit av. De är ju med just nu i alla fall. Går jag fel? Det gör jag. Inte lite heller. Fast, nej. Vi vänder. Fast, just det. Jag ramlade ju ner för ett berg. Då måste jag säkert ta den här vägen för att komma tillbaka. Här kan vi gå upp. Hänger ni med, pojkar och fläckar? Ja, det gör ni. Hur bra det är. Vad roligt han hoppar. Så där är vi i safe zone igen. Hur safe nu den är, om det verkligen händer någonting. Jag har ju barrikaderat fönsterna så fint, så det är klart, här händer det ingenting. Population 4. Yes. I thought you said you had survivors holed up in here. They were fine just a minute ago. Okay. Obviously not anymore. Guys, guys, come on. We got to at least check the place. Somebody might have survived. Vad sjutton har hänt, eller ja, förmodligen. Varför kan jag inte röra mig? What the hell, Ed? To check his ID, for Christ's sake. Jag slår honom att han hittar bilnyckeln. Nej. Så står vi bara och inte gör något. Jag försöker. That guy was dead. I swear to God, that guy, he was dead. Ja, just det, de vet ju inte att det är zombies än. I don't know, man. Doesn't make sense. We can't stay here. Come on, let's grab what we can and get moving. Håller med, helt klart. Jag la nog väl någonting här i alla fall. Lite skott till plötsligt. Ah, take 10 med Y. Mm. I don't have enough space for this. No. Jag fick inte med mig allt. Men där behöver jag väl inte ha i och för sig. Painkillers lite viktigare. Sudden noises are great for grabbing attention. Best to toss these and then run or hide.
för sig lite fiffigt, vi tar med det. Kan de hamna där? Ja, precis. Firecracker, Pankers och Snacks. Så där! Slut på ett avsnitt till. Det var ju ganska lagom. Vi ska ju precis till och rymma ut härifrån då. Nu kom det igen. Dora. Varför säger jag så? What are you doing up here? Romantic getaway? Ja, inte riktigt va. Sort of our annual get out of the rat race and decompress ritual. Also our get hit on by hot bait shop clerks. She wasn't that hot, Ed. Don't listen to him. He's just jealous. Ja, för Ed så skulle jag väl tro att det var riktigt snygg. It was just a little one. Just a little one. Ja. Men här ja. Ja, men då avslutar vi det här avsnittet här. Så nästa gång ska vi rymma härifrån. Se vart vi tar vägen då. Tryck på gilla om ni tyckte att det här var kul att se. Tryck även på prenumerera om ni inte redan har gjort det. Jag finns på Facebook också nu för tiden. Om ni vill lämna en like där också skulle vara kul. Då går ni in på facebook.com/awesomecorgi. Där finns jag. Jag tackar så mycket för mig, så ses vi snart igen i State of Decay. Tack så mycket för mig. Hej då!